Glad påsk! I kyrkans liv har påsken bara börjat, påsktiden. Den andra söndagen i påsktiden handlar om att vara påskens vittne. Du är välkommen att fira gudstjänst i Hovsjö kyrka. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn, låt oss be. Herre vår Gud, hjälp oss som nu har firat påsk att bevara korsets och uppståndelsens evangelium i våra hjärtan och vittna om det med våra liv. Genom Jesus Kristus, vår frälsare. Amen. Vi öppnar så våra hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så här berättar evangelisten Johannes. Jesus visade sig igen för lärjungarna vid Tiberias sjön. Det gick till så. Simon Petrus och Thomas, som kallades tvillingen, Nathanael från Kana i Galileen, Zebedaios söner och två andra lärjungar var tillsammans. Simon Petrus sa till de andra: "Jag ger mig ut och fiskar." De sa: "Vi följer med dig." De gick ut och steg i båten. Men den natten fick de ingenting. När morgonen kom stod Jesus på stranden, men lärjungarna förstod inte att det var han. Och Jesus frågade: "Mina barn, har ni ingen fisk?" De svarade nej, och han sa: "Kasta ut näten på högra sidan om båten så får ni." De kastade ut näten, och nu orkar de inte dra in det för all fisken.
Den lärjunge som Jesus älskade sa då till Petrus: "Det är Herren." När Simon Petrus hörde att det var Herren knöt han om sig ytterplagget, för han var inte klädd, och hoppade i vattnet. De andra lärjungarna kom efter i båten med fångsten på släp. De hade inte långt till land, bara ett hundratal meter. Då de steg i land fick de se en glödhög och fisk som låg på den, och bröd. Jesus sa till dem: "Hämta några av fiskarna som ni just fick." Simon Petrus gick upp på stranden och drog i land nätet, som var fullt av stora fiskar, 153 stycken. Och fast det var så många gick nätet inte sönder. Jesus sa till lärjungarna: "Kom och ät." Ingen av dem vågade fråga honom vem han var. De förstod att det var Herren. Jesus gick fram och tog brödet och gav dem, och likaså fisken. Detta var tredje gången som Jesus visade sig för sina lärjungar sedan han uppstått från de döda. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Känner du till begreppet upprepningstvång? Det kallar vi det när man upprepar samma beteende gång efter gång. Ibland så att det blir sjukt.
eller i alla fall väldigt besvärligt. Det vill säga när man gör samma misstag gång på gång. Och ett sånt tvång, det kan man behöva hjälp för att kunna bryta. Men det finns också upprepande som är väldigt bra för oss och gör våra liv enklare. Till exempel, istället för att varje gång man kommer till kyrkan fundera över vilken rad ska jag sitta på, vilken sida ska jag sitta på och vilken stol ska jag ta, så sätter vi oss på samma plats som vi brukar sitta på. Och vi tänker inte ens på det. Genom dagliga vanor, som att borsta tänderna varje morgon, och andra återkommande rutiner, så avlastas nämligen våra hjärnor från att göra en massa val. Och på det sättet får vi utrymme för att tänka på viktigare saker. När våra liv är skakiga kan rutinerna till och med bli livsnödvändiga. De får oss att hålla ihop när det stormar. Och när vi kommer in i dagens text, då är Jesu lärjungar verkligen omskakade. Det har varit påsk. Jesus har uppstått, men det tycks inte ha blivit riktigt verkligt för dem än. Stora saker tar ju ett tag att ta in. De har varit Jesu lärjungar ett par år. Men vilka är de nu? Nu när Jesus har blivit dödad och det sägs att han har uppstått, men allt är så förvirrat och de står mitt i processen att försöka förstå vad som är sant och vad som inte är det. I det läget är det väldigt skönt med något som är som vanligt. Något som man kan. Jag går och fiskar, säger Petrus. Fiskat har han gjort hela sitt vuxna liv tills Jesus kallade på honom. Och några andra följer med honom. Att få lägga ut från land, att fördela tyngden i båten, lägga näten i vattnet. Allt det där går på rutin. Det sitter i kroppen, som att cykla kanske. Den svala brisen, knirket från årorna av någonting som är som vanligt hjälper sinnet att få lite ro. Men de får ingen fisk. Nu är det inte jättekonstigt, så är det ju ibland. Men borta på stranden står en man som börjar att ge dem tips. Kasta ut näten på högra sidan om båten så får ni. Och när så näten fylls av fisk, då märker vi att någonting liksom klickar till inne i Johannes. För det här har han varit med om förut. Han känner igen mönstret. Ingen fisk. Tips från en okänd och så löjligt mycket fisk, mer än vad de orkar att hantera. Det är Herren. Det är Herren. Och då klickar det till också inne i Petrus. För det var ju han som blev kallad av Jesus i precis en sån här situation. Slitet som var förgäves, nätet som kom upp tomt, främlingen som kom och la sig i och så den här stora fångsten som kom upp. Han känner igen det och han förstår att det är Herren. Det är han. Och Petrus hoppar i vattnet och simmar i land. På land är Jesus beredd att möta sina vänner. Han har hunnit tända en brasa som har fått bli glöd. Han har grillat lite fisk och bakat några kakor bröd på glöden. Kom och ät. Någon lägger kanske på mer ved och elden tar fart igen
och samtalet tar också fart, vart efter lågorna blir högre. Inga frågor ställs. Det behövs nog inte. Det som behövs är igenkännandet. Och den gemensamma måltiden är ett av de steg på vägen som behövs för att den nya verkligheten ska kunna sjunka in lite djupare i lärjungarna. De förstår att det är Herren. De förstår att han verkligen lever igen. Men de förstår också att precis som förut kommer det inte att bli. Precis som förut kan det aldrig bli när vi är med om något riktigt stort och omskakande. Det kan aldrig bli som förut, för vi är inte längre de samma som förut. För lärjungarna kommer det alltid att finnas ett före påsk och ett efter i deras liv. Och också i den nya gemenskapen som formas efter påsk, kyrkan. En gemenskap som växer sig större än vad någon av de där 12 hade kunnat gissa sig till. Men för att de ska kunna ta in det nya, både det som hänt och vad det kommer att innebära för dem, behöver lärjungarna tryggheten i rutinen. Fiske, vila för sinnet, måltidsgemenskap tillsammans med Herren och med varandra. Också vi behöver rutiner som ger oss en ram för livet. Både när inget särskilt händer och när det skakar så där som det kan göra. Omkring oss och i oss. Därför kommer vi hit till kyrkan vecka efter vecka. Samma tid, samma plats. Och därför firar vi påsk varenda år. Den stora påminnelsen om att döden fick inte sista ordet. Och döden kommer inte heller att få sista ordet. Jesus har uppstått. Och hans uppståndelse spelar en helt avgörande roll för vad vi ska våga hoppas. Inför morgondagen, inför väntande år och inför död och evighet. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Be.
Gud, vi sätter vårt hopp till dig. Genom Jesu Kristi liv, död och uppståndelse har du förnyat världen och du ska en gång fullända den. Därför har våra liv mål och mening. Du håller vad du lovat. Därför hoppas vi på förlåtelse och evigt liv, både för oss själva och för alla människor. Hjälp oss att mer och mer leva i detta hopp. Gud, vi ber för dem som har döpts i vår församling. För Alexander Issa och för Lales Kjelliker. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer. Nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. För Blenda Cecilia Nilsson som levde till en ålder av 97 år. För Irene Therese Stark som levde till en ålder av 39 år. Sven Valdemar Valestrand som levde till en ålder av 91 år. Maj-Britt Elisabeth Hellberg som levde till en ålder av 90 år. Mats Gösta Ringensson som levde till en ålder av 60 år. Inga Lis Birgitta Thorberg som levde till en ålder av 80 år. Marita Solveig Sarandopoulos som levde till en ålder av 83 år. Lars Harry Larsson som levde till en ålder av 91 år. Samt Kerstin Margareta Svärd som levde till en ålder av 81 år. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Lovad vare du som har besegrat döden och fört liv och oförgänglighet fram i ljuset. Amen. Ge oss en liv.
också tillsammans med de ord Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Öppna era hjärtan för Gud och ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.